Hej allesammans, det här är Maria och välkommen på min kanal. Jag hoppas att det är bra med er och att ni lyssnar på mera musik. För att det är gårdagens videotema. Du blev utmanad om att lyssna mer och mer på musik. Så jag hoppas att du tog till dig de här dygden som musiken är med sig. Jo, men innan jag börjar den här videon vill jag höra, prenumerera du på min kanal? Gör du det för att du vill väl vara med de här tillfällen och bli motiverad och bli uppdragen för att bli den bästa versionen av dig själv i den här challenge. Jo, men det sagt, jag har blivit faktiskt, jag har börjat att promenera mera och lära meditation, försöka lyssna på musik. Ja, men det kommer. Ja. Men idag kommer vi att prata om tacksamhet helt enkelt. Varför ska man bli tacksam egentligen? Jo, en del kan säga men jag förväntar inte mig av någons tacksamhet så jag själv vill inte bli tacksam. Lyssna på den här videon, du kanske kommer att byta idéer kring tacksamhet. Jo, men tacksamhet kan förvandla din rutin till lyckliga dagar. Sade William Arthur Ward, en författare menar jag. Var sig för någon som har gjort dig en chans eller för en lärare som har överfört sin passion, sin kunskap till dig. För en älskad som har stöttat dig i en svår tid. Eller för alla de här små nöjen som livet erbjuder dig. Vi är alla nödvändigtvis vi har alla upplevt tacksamhet på något sätt i alla fall. Du kanske vill tacka någon som har gett dig en födelsedagspresent. Det är också tacksamhet. Ja, men funderar du på att uttrycka det? Om det inte bara för födelsedagspresent, brukar du fundera på att bli tacksam? Kanske vaknar du på morgonen och säger jag tänker bli tacksam faktiskt. Vem ska jag bli tacksam till? Inte vem ska jag klaga över, typ. Tänk på det. Jo, men med tillkomsten av den här positiv psykologi 1998 började forskarna att forska lite grann och hitta andra källor till våran välbefinnande, våran välmående, alltså den här feel-good-teorin. Så de har hittat på att tacksamhet ingår i anledningarna till att man mår bra. Så jag skrev ihop 5 anledningar till varför man ska bli tacksam. Och jag kommer att prata om det i den här videon. Och ja, du får se om det är någonting för dig. Eller om du vill dela med dig tankar med någon kring det här ämnet helt enkelt. Det kan bli bara ett diskussionsämne. Eller hur? Jo, men tacksamhet gör det lyckligare till exempel. Tacksamhet ökar din empati. Jag går igenom punkterna innan detaljer. Och tacksamhet framger positiva känslor. Du blir mer positiv och glad och sånt. Tacksamhet förbättrar sömnens kvalitet. Om du har svårt att sova kanske bör du utöka din tacksamhet. Tacksamhet stärker relationer helt enkelt. Jo, men då går vi nu i detaljer. Tacksamhet gör det lyckligare. Aha, vi får se varför. Ja, specialisten Sonja Lyubomirsky, hon är specialist i den positiva psykologin som jag pratade nyss. Hon säger att uttrycka tacksamhet är den ultima strategin för att uppnå lyckan. Hon är ganska extrem. Ja, men det är så hon tänker. Och Dr. Christopher Peterson, han är professor i psykologi vid Michigan-universitetet. Han påstår att han ser att han hade bett sina elever att öva tacksamhetsbrevet. Alltså de skulle skriva ett brev till någon varje dag
antingen via e-post eller skicka ett meddelande och uttrycka deras tacksamhet och säga men jag är glad för att du finns med mig. Säg bara till personen utan att det är en speciell dag men jag är tacksam att jag känner dig. Och det som man ser att han hade upplevt att eleverna blev mer lyckligare. Och de hade en mycket högre känsla av välbefinnande, feel good. Så han har gjort den här övningen med dem och de har uttryckt deras tacksamhet till någon i deras omgivning. Och de blev lyckligare och mådde bra. Och den här feel good-känslan ökade hos dem. Jo. Tacksamhet ökar din empati. Specialisten Rebecca Shankland, hon är författaren till boken The Power of Gratitude. Hon påpekar att studier visar att ju lyckligare vi är, desto mer generösa vi tenderar att vara. Som vi har sett hjälper regelbunden tacksamhet att öka din lycka, så prova det. Tacksamhet gör dig också mer empatisk och mer ansluten till andra. Alltså du är mer närvarande, du förstår dem lite bättre om du har en tacksamhetsställning. Det handlar inte om att bli blind, men det är bara att välja tacksamhet istället kanske för konstant misstänksamhet som gör att man missar en hel del också hos andra. Det är verkligen en känsla tacksamhet som naturligtvis förstärker ditt intresse för andra. Det kommer att väcka önskan att ge, att stödja dina medmänniskor och hjälpa dig att bättre förstå vad de känner. Alltså om du är tacksam, du är mer närvarande, du är mer anknuten till andra. Du är mer i den now och påverkar det på ett positivt sätt. Tacksamhet framgör det positiva känslor helt enkelt. Det var det som hon var lite efter. Genom att lära dig uttrycka din tacksamhet slutar du att fokusera på vad som är fel, vad som är negativt hos andra, utan det positiva. Men du fokuserar istället på alla goda sakerna som finns i ditt liv helt enkelt. Att öva tacksamhet är mycket användbar när du är upphörd över någon eller till exempel en situation. Att fokusera på det du är tacksam för hjälper dig att återfå din inre lugn snabbare. Alltså vrede är ingenting bra. Så tacksamhet hjälper dig att återfinna din lugnhet efter en sån typ, efter att du har varit i vred till exempel. Och att undvika att vara tacksamhet hjälper dig att undvika att bli negativ i en längre period. Därför gör tacksamheten dig mer positiv och optimistisk. Och det är en dygd cirkel. Ju mer du övar på att uttrycka din tacksamhet, desto snabbare kommer du att hitta skäl att vara tacksam varje dag. Och du mår bara bra av det. Så prova det. Tacksamhet förbättrar sömnens kvalitet. Vi ska se hur det reagerar. Men man kan tänka på om man blir mer lugnare, man är mer positiv. Det är kanske därför som det påverkar sömnen. Men låt oss se vad som specialisten säger. Trötthet, låg moral eller motivation. Om du lider av sömnstörningar vet du att dessa kan påverka ditt fysiska och mentala välbefinnande. Och därför din lycka. Är du en av de 63% av människor som ser att de inte är nöjda med sin sömn? Jag har en bra nyhet för dig. Robert Emson, en expert på tacksamhet,
Van under en av sina studier att människor som brukade uttrycka sin tacksamhet varje natt innan de somnade sov längre, somnade snabbare och kände sig pigg på morgonen när de vaknade. Så det är ett naturligt sätt att förbättra kvaliteten på din sömn. Så vet vi nu att tacksamheten funkar på alla aspekter av, nästan alla aspekter av människan, livet. Tacksamhet stärker relationer och det är den specialisten. Tacksamhet stärker relationer, visst är det så. Visst är det så att för att när man gör någonting medveten för att till exempel se till att någon blir tacksam till en. Jag är en bekant, hon hade bara, alltså det som hon hade som feedback om hennes riktare, hon var inte så nöjd av det. Då bestämde hon sig att agera, hjälpa någon med någonting och inte be någon. Hon hjälpte jättemånga personer för att hon ville att folk skulle börja och bli tacksamma och säga positiva saker till henne, mot henne, för att motstå de här negativa som gick kring hennes omgivning. Visst är det ett sätt också att skapa tacksamhet och att stärka relationer med andra också. Men låt oss se vad som specialisten säger här. Shaun Ashore säger i sin berömda bok Hur man blir en smittsam optimist att uttryck för tacksamhet på jobbet stärker professionella och personliga relationer. Han föreslår därför att skicka en gratulation eller tacksamhets-e-post till en vän, en släkting eller en kollega varje morgon innan man börjar sin arbetsdag. Den här vanan har en dubbel positiv inverkan. Det agerar på din lycka och hjälper till att stärka dina relationer med andra. Det är precis den exempel som jag har tagit. Och Rebecca Shankland hittade liknande resultat, det är en annan forskare. Hon hittade liknande resultat i en studie av förskolor och grundskolor. Genom att uttrycka deras tacksamhet, genom att uttrycka din tacksamhet stärker du förtroende med andra. Och detta motiverar honom att de andra att fortsätta förhållandet med det. För att det är en bra attityd och det skapar trygghet och välmående, välbefinnande som jag ser. Och vem vill inte bli med någon som är tacksam och som uttrycker det eller visar det på något sätt. Så kom ihåg de här dygderna med tacksamhet. Tacksamhet stärker relationer. Tacksamheten förbättrar sömnens kvalitet. Tacksamheten främjar positiva känslor. Och tacksamhet ökar din empati. Tacksamhet gör dig mer lyckligare. Jo, men det var allt om dagens video. Jag hoppas att du blev motiverad att säga mera tack, att kanske sitta utan anledning och försöka minnas, men vem ska jag bli tacksam mot idag? Jo, varför inte? Tänk på det. Och jag hoppas att det var nödvändigt att du lyssnade på videon och att du kommer att prenumerera på min kanal. Lämna en kommentar. Jag vill veta vilken teknik använder du för att bli mer tacksam. Imorgon kommer vi att prata om vanlighet. Ska man bli vanlig? Varför ska man bli vanlig? Är det någonting att what is in it for me? Så häng med om du vill veta mer. Prenumerera på min kanal för att du vill väl vara med de här tillfällen om motivation. Och lämna mig en kommentar. Gilla den här videon. Kom ihåg, kärleken är mäktig. Älska dig själv, älska andra. Och det kommer säkert tillbaka. Hej då!